Tjena, det här är Darth Vader. Jag har haft en konstig dröm. Om du undrar var Alejandro är, han är död. Wow. Om ni kommenterar någonting som är dåligt, jag dödar det. Okej, jag ska berätta om min konstiga dröm som jag fick i natt. Och det jag fick i drömmen var att jag var med en konstig tjej. Vi slogs. Och att hon hade vunnit henne. Det kommer aldrig hända. Det var bara en dröm. Jag är stark. Min hand blir inte skallad. Okej, men sen kom vikingar och dödade henne. Och sen kom andra som sa att jag och de var mina lillebrorsor. Men det trodde jag inte på. De var 6 stycken. De lekte runt mitt hus. Det var jobbigt. Så tog jag min svärd. Och dödade alla förutom en. Jag vet inte vad han heter. Och sen var jag plötsligt på en vikingabåt. Och det var 2 vikingar som ville möta mig på en match. Fotbollsmatch. Vi sprang. Och jag gjorde mål! Klassa! Vet ni hur jag gjorde mål? Jag hade målvakten och sköt på mål. Och jag vann 10 miljoner och de andra hade 1. När de fick första målet dödade jag en. Den som gjorde mål. Då fanns det bara en kvar. Och jag gjorde ett mål. Så det blev 10 miljoner 1. Och efter det var jag in på min säng och sov. Och vaknade jag igen. Sen var min data. Sen var min data på. Och det var en tjej som håller på och tittade. Det såg ut som samma tjej som förut. Jag skärde av hennes huvud. Och sen vaknade jag så här. Det var typ en konstig dröm. Och en läskig dröm. Men ni kanske tycker att det var roligt och konstigt. Men om ni skulle vara med på den där konstiga och läskiga dröm, ni skulle dö. För där var jag. Okej, det var allt för idag. Ni gillar ju väl Alejandros videos också. Så jag ska göra så att han överlever igen. För er skull. Okej, det var allt.
Vi ses någon gång igen. Bye. Tjung tjung tjung.